Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Jaha, då var det dags för Bootleg Crazy och Johan Wallins första soloavsnitt med oss för hösten här faktiskt. Så att nu är det premiär, Johan. Är du nervös? Nej Nu då. har du inga andra att hålla i här nu. Det var länge sedan vi hade, så att, nej, men det är kul att vara tillbaks. Ja, vi har gjort mycket sologrejer här nu. Bombat så är det ju. med mycket saker, evenemang och allt så. Du skulle ju ha varit där, men du kom ju inte ner tyvärr. Nej, mitt tåg vill inte gå. Nej, det var ju du var ju ett naturkatastrof. Eller vad heter det? Både hemma och extremvädersituation. Det var ju liksom otur. Ja, men Bernt lugnar ner sig här, inte bli arg på någon här nu. Nej, men du har ju en liten snuttefilt på kroppen i alla fall, ser jag. Ja. Och det är ju fantastiskt att du har den som inte ens har varit i Trollhättan. Nej, jag tänkte det var ju ändå kul. Jag betalade ju inträde och så t-shirten, så då bidrog jag ju med några kronor i alla fall. Så att, jag får glädjas åt den här. Ja, den är snygg. Absolut. Ja, det är en fin t-shirt det där. Marco, varför är den snygg för? Varför är den tröjan så snygg? Ja, den som har gjort den har ju tänkt till. Ja. Och jag kan se på Johan här, så att han har tänkt till. Och det är en väldigt smart man som har tänkt till det. Eller kvinna, jag vet inte, men jag misstänker att det är en man. Nu ligger jag illa till. Jag säger bara som så här, ni kan själva lista ut vem det är. Nej, det är inte jag. Nej. Det är alltid du. Nej, jag är inblandad. Så då har vi löst det problemet. Då. Du är alltid inblandad. Så fort som det är någonting som är fint och snyggt och vackert, då är du insyltad. Det spelar ingen roll vad det är. Ja, tack vad snäll du är. Ja. Ska du göra något dumt idag eftersom du var så här snäll? Hur mycket vill du låna ut? Låna? Ska jag låna pengar till dig? Nej, men det brukar vara som så här, ifall man är så här snäll och trevlig som jag är, då är man ju snäll och trevlig för att man vill låna pengar och då börjar man med att man är... Men du sa, hur mycket vill du låna ut? Var frågan till mig. Ja. Du får ingenting. Nej, för du ska lära dig att spara, det har jag sagt flera gånger. Lär dig att spara, Bernt. Men titta, nu håller du på att lura in mig i politiken, så hade jag haft en väldigt lång harang här om din politik. Varför du inte lyckas spara. Men det där lägger vi ner nu, hela politiken. Nu går vi till bootlegs här. Och Johan Wallin har tänkt att överraska oss. Vad var temat? Det var Asylum. Du har ju gått ut och blängt om det på nätet. Ja, absolut. Nej, men jag tänkte, eftersom det är inte så, förra månaden så fyllde ju albumet 40 år, så då är det lika bra att vi betar av turnén också och vad vi har att titta och lyssna på. Ja, den är väldigt populär, det där avsnittet förresten. Ja. Den hade över 1600 tittare nu. Ja, bra. Och jag tänkte så här, jag måste lyssna på ljudpodden, var den rolig att lyssna på. Och jag kan bara konstatera att det var ett väldigt bra samtal. Ja. Fast det var nästan 3 timmar och 40 minuter så var det ett bra samtal. Det flöt hela tiden. Johan var lite borta där ett tag, men han kanske hade... Du kanske satt och funderade på din bootleg-samling. Nej, men jag kan ju berätta för folk som tror... Alltså jag är så här, på fredagar jag jobbar ganska mycket under veckorna och jag sover lite halvkast. Så att jag har blivit ordinerad av min läkare att jag ska det är en form av lugnande på fredag för att kroppen ska varva ner. För jag lider ju av ångest och ständig oro, att kroppen är hela tiden i stressläge. Och när jag tar dem där, då kan jag ta 1 timme, 2 timmar. Då blir jag liksom, alltid, jag slappnar av. 2 timmar. Det har hänt varenda gång. 2 timmar. Sen somnar Johan in. Ja, och då är det liksom precis som att då liksom börjar kroppen stänga av för att förbereda. Så när jag är klar med podden, då går jag och lägger mig. Och då sover jag jättebra till lördagen och jag sover även bra natten till söndagen. Men tänk om det är podden som gör det avslappnad egentligen.
Ja. Nej, Och inte eftersom jag har ju tabletterna. tagit det förra fredagen, då hade vi ingen podd heller. Nej, men alltså så, om folk tror att det visst, jag tar en pilsner eller 2, absolut. Men alltså jag är tvungen att ta det där för att kunna få några dagar. Men jag ska inte äta det varje dag. För då blir det jättejobbigt att komma upp på jobbet dagen efter. Om jag säger så här, jag kan konstatera att jag ska vara rätt så lycklig, för jag har inga problem att sova. Nej. Jag har ingen ångest eller någonting. Nej. Kan ha lite stress för vissa jobb och sånt här, men det är så kallad positiv stress som det finns också. Ja, som kan men sätta igång. Ja, men absolut. Så att jag har konstaterat här nu, när man har träffat folk, olika människor i sammanhang, varit på dejter och allt möjligt, att det är hur många som helst som har svårt att sova, lider av ångest. Och jag blir bara så här, vad är det för fel på mig? Ja. Nej, jag har ingenting utav det där. Tack. Jag är rund och god över det, för jag menar, det är liksom... Nej, men alltså, det, som läkaren sa, att det har liksom fastnat. Jag har fastnat i en fas i kroppen. Och därför behöver jag väntar ju på att få gå en sån här KBT-behandling. Jag såg då får man ju liksom andra verktyg att jobba med, och många som har gått det där säger att de mår mycket bättre efter de har fått göra det där. Jag känner liksom att jag har gjort allting utom det. Men det kan jag tänka mig kan vara bra för dig. Ja, absolut. Att du får. Men bara en fråga innan vi börjar med riktiga här. Men bli inte för djup här nu. Nej. Går du att prata med någon och sånt här? Jag har gjort fram till i början av sommaren. Så fick jag prata med en kurator. Vi träffades oftast en gång i veckan. Men hon ansåg att jag hade fått så mycket verktyg så att jag kunde liksom... Men jag har ju fastnat i det där i kroppen, alltså tankesättet. Det är lite grann som man delar upp hjärnan i 2 delar. Att den ena säger, men lugna ner det nu, det är ingen fara på taket. Och den andra, jo men nu kan det hända det här och det här. Och då måste man på något sätt... Usch vad jobbigt. Ja, men du är ju inte ensam, för att det där... Nej. Bara för att avsluta innan vi går till Bootleg, så skulle jag nog säga så här att söka hjälp. Det är folk jättedåliga på. Sök hjälp. Absolut. Gå och prata med någon. Ja. Det är inte farligt. Är det illa så går man och pratar med någon. Ja. Den personen kan ju se dig på ett helt annat sätt. Absolut. Ja, men det säger jag till är alla. mitt tips. Det är liksom ingenting att skämmas för att man är onaturlig. Nej. Utan det visar liksom att man vill ta tag i problemet. Och du måste ju kunna erkänna för dig själv att du har ett problem för att kunna lösa problemet. Så det är det bara, det är bara att sträcka ut en hand. Jag menar, sen är vården som den är, att man kan få vänta väldigt länge. Men för tusan, sök hjälp. Absolut. Nu vet inte jag hur det är i de andra regionerna, eftersom nu kommer politiken. Nej, nu kommer inte politiken. Nu stänger vi den här lådan och så går vi in i Bootleg, för jag hör att det kommer politiker prata. Nu blir det djupt. Direkt när du säger, jag vet inte de andra regionerna, då stänger jag av på en gång. Men nu går vi vidare. Du vill inte veta hur det går till? Nej, jag vill inte veta hur det går till. Vi säger lycka till nu, Johan, och så hoppas vi att du håller ut i alla fall 2 timmar och 1 minut nästa gång. Ja, det ska vi gå. 1 minut extra och sen blir det 2 minuter extra nästa gång. Så att då ligger jag under skrivbordet. Jag tänkte börja med att vi recenserar lite grejer som vi har annonserat i tidigare program. För vissa av de grejerna har ju jag fått tag i. Klarade de vattenskadan? Ja, de låg på posten. Eller låg på Ica. Och det vart inte översvämning där? Nej, de låg på, när jag har sagt åt dem, mina paket ska ligga på högsta hyllan. Så om ni skulle få in vatten så... Jaha, du har begärt högsta hyllan? Ja, jag har en liten egen hylla där. De brukar alltid skratta när jag kommer in. Så säger de, men vi vet precis vilket paket som är ditt. De är fyrkantiga tydligen, så att... men det är kul att de... Jag har en egen hylla. Ja, men jag känner ju han som äger Ica också, så att... Ja, men det är bra. Och min fru jobbar ju där också, så det kan ju ha med det att göra. Ja. Vad har du för något roligt då? Ja, vi kan börja med... Jag vet att vi har annonserat om
Madison Square Garden, just Asylum-turnén Ja, just det. 85. Kolla, vad fin den var. Ska vi se. Sen måste jag faktiskt erkänna att sen har jag en skiva som vi har pratat om, men jag har faktiskt inte hunnit lyssna på den för den kommer nu i veckan. Aj, vad dåligt. Ja, det men var inte bra. och den som jag har, den är ju blå. Att de inte kan Den sätta var blå. etiketterna likadant på bägge sidor, det är ju fascinerande. Ja, det är svårt. Ja, nej, Det, men där den är ju det är ju gubben som pressar skiva. Han skiter väl i ja, det. det är praktikanten igen. Om man, kan du tänka dig att pröjsa 100 spänn till så att etiketterna kommer rätt så här? Ja, då, absolut. Ja, absolut. Sen fick vi en affisch där. poster till också. En stor. De är tjocka de där. De låter väldigt tjocka. Ja. Alltid de här. Är de tjocka posterna? Ja, de är ganska tjock. Varför trycker de på så himla tjockt papper? Ja, det håller För väl då blir ju väcken så mycket värre oftast, tycker jag. Men snygg var den. men detta är ju det är ju en publikinspelning så det är ingen soundboard. Men den låter faktiskt jättebra. Vad var den ifrån då? Var från... Den här är från Madison Square Garden den 16 december 85. Oj! Så här var det inte då de hade flera kvällar eller vad det var för någonting? Nej, inte på Asylum. Eller var det att de sålde sluten? Det var någonting. Ja, eller var det på Hot in the Shade de hade det? Nej, Hot in the Shade avslutade de ju turnén på Madison då är det Square Garden. Då är det jag som kommer ihåg fel. Ja, nej, det var ju på Dynasty-turnén de trodde att de skulle sälja ut 4 kvällar. Men det blev bara 2. Då är det ju dumt att boka upp den arenan om det bara kommer folk 2 kvällar och 4. Ja, det fick man betala för. Apropå den då, det här är ju från Madison Square Garden. Den där är snygg. Den är snygg. Ja. Varför, nu ska vi fråga Bernt, varför tyckte du att den var snygg för? Jag brukar för det mesta tycka att de ser ungefär likadana ut allihopa. Ända tills vi började gå på skivmässor, du och jag, Marco. Och den här såg jag på förra skivmässan som vi var på för ett år sedan. Så att de som vill kolla på när jag har varit, de ska titta på våran vlogg från förra året. Alltså, det är någonting som du tycker är fint i den? Okej. Och vill man titta i årets, då får man höra mig säga, men det är ju fel omslag. De har ju fel omslag överallt. Ja, men vi har sett liveboxen innan premiären till och med. Ja, den är fin. Den är fin, fast det är inte Pophouse som ligger bakom den. Jo, det stod Pophouse jättelitet på den. Han som sålde den sa att det här är felpressen. Ja. Det är som den här tröjan som någon gjorde. Ja, den var snygg den där. Är det bra kvalitet på bilden på framsidan? Ja, det är det. Det är bra kvalitet. Men Marco, var inte du med och flämtade förra året när jag sa? Nej, då sprang du iväg och jag fick leta efter dig. Ja, det var så det var. Ja, för du har ju tendens att göra det tyvärr, Bernt. Ja, det är bara för att det händer så. Oj, det här var en tjockis. Ja, det är också så här, de är jättestora dessa affischer. Ja. Men då undrar jag, sätter man upp de här nu för tiden i taket och på väggarna? Nej. Du har ju varit så nej. Nej. Varför säger du nej? Det är jag ska vara på väggen. Jag har aldrig satt upp en bootleg-poster utan det tillhör skivan. Liksom. Man vill hålla allting i mint condition. Möjligtvis skulle jag kunna tänka mig om man ramar in dem, för jag menar, då förstör ju ingenting, men jag skulle aldrig sätta upp dem med häftstift eller någonting annat. Eller häftmassa. Häftmassa. Så här mycket fett i också. Ja, så precis. Fläckar. Stora ringar. Ja, fläckar på tapeten och fläckar på affischen. Och den här, jag vet inte, en röd. Det är en snygg röd. Lite spräcklig också. Och det här är ju också en publikinspelning, så det är inte heller någon soundboard. Men jag har ju haft den här på CD, den har ju funnits ute väldigt många år. Men jag tror att den här är lite finjusterad ljudmässigt. Är det bra papper på den där skydds... Ja, då, det är det. Är det? Så att för papper kan ju förstöra och repa också om det är så är det. Nej, från Ryssland eller något sånt. Det är faktiskt väldigt seriöst och påkostat. Okej, så det är inga papper med kvistar och sånt? Nej. Som rysk dasspapper kan vara. Att man har barr i rumpan. Hittills så har jag varit nöjd med alltså, kvaliteten på egentligen allting.
Så att, nej men alltså som sagt var som Magnus sa. Var de dyra de där? Ja, den här gav jag 700 för. Och det var inte så farligt. Jag tycker, när vi var på skivmässan kostade de alltid över 1000 spänn. Ja. Marco, försök med 4-5 tusen spänn. Ja, det är de här boxarna. Man ville bara ta dem och springa med dem. Och så ska vi se, eftersom vi pratade ju om Asylum. Har du en till? Ja, då har vi en ifrån som heter Alive 86. Ja, den ser ju ut som Alive 86. Och så är det en OB också, så man kan tro att det är japansk, men det är det inte. Baksidan, just det är ju massa grejer till den här. Ja, det är så försäljnings... Det är massa grejer. Det här är ju klistermärken då. Ja, de är... Varför sitter de på dörren för? Ja, de där ska sitta kvar här. Jaha. De sätts aldrig upp. Hade det varit 12 så hade de suttit på dörren. Ja, absolut. hade någon till och med suttit på BMXen också. Ja. Överallt där det går. Och så fick man en turnébok också till. Titta. Nice. Här har vi ju hela omslaget om den egentligen skulle se ut. De där har vi ju faktiskt pratat om. Kom inte fram till att det var en kanadensisk kassett som var den enda som hade hela. Antingen är det en engelsk kassett eller en kanadensisk. Så det är ju lite bilder ifrån... Var det snygga bilder? Ja då. Här har vi på Paul Stanley. Så det är väldigt hög kvalitet, alltså både på pappret och alltså det verkar ju vara väldigt tjockt, onödigt tjockt papper många gånger. Ja, nej men det gillar jag. Det ska vara rejält så att det inte är något liksom... Men varför ska det vara så här supertjockt för? Ja, men jag tycker om det. Då känns det mera i händerna. Så att... Ja, nej men det är lite kul och de här ligger ju... Det känns mer i händerna. Ja, men så är det ju. Nej, men det här är ju också en ljudupptagning, alltså publikupptagning. Ja, de släpper publikupptagningen nu. Har Kiss tagit alla soundboards nu? Nej, det vet jag fasiken. För Kiss verkar vara lite på, eller om det är Pophouse och skivbolaget, de verkar vara lite på jakt på YouTube och sånt här. För det har börjat bli lite mer ajabaja. Ja. Har det blivit nu helt plötsligt. Ja, det är jättesvårt att veta alltså vad Kiss sitter på för inspelningar från mixerbordet. De har ju varit ganska dåliga på att... Jag kan ju säga så här att min son, han håller på att utbilda sig inom musik och bli musikmanager och artistmanager då. Han hade en intervju med Pophouse. Ja, just det. Och det var chefen de hade en intervju med och så sa han faktiskt att pappa jobbar med det och det. Sånt här. Och hur är det med rättigheterna med Kiss? Då sa den här mannen att vi har alla rättigheter. Ja. Och då var jag lite så här, det har de inte gått ut officiellt och sagt någonstans. Nej. Jag varit lite förvånad, för jag frågade, sa han verkligen det? Ja, vi har det inspelat, han säger vi har allt. Det är ju... Jag varit lite chockad på den kommentaren. Ja. Nu är det skop. Nu tände Bernt. Nu var Bernt-journalen framme här. Nu såg jag på det. Jag skulle inte ha sagt någonting. Vi måste ju ha ett skop med tanke på vad som hände förra veckan. Men förra veckan är ju inte... Alltså, det här släpps ju sen. Så att det som hände förra veckan var ju för länge sedan. Ja. Du vet ju vad som hände, Marco. Ja, du med dina tidsparadox hit och dit. Ja, men du vet ju vad som hände också. Ska vi berätta det? Vad som hände? Nej, du ska inte hälsa. Du, titta nu här nu. Vad har det här är ju ingen bootleg, men det är ju... Johan, nu kommer det. Nu är jag en sån här präst. Ja. Och nu ska du bikta dig. Varför köpte du den där? Därför att det är ju den första officiella ljudupptagningen på Paul och Gene, med att de körar ju bakom. De har till och med på hypersticken så... Nej, står det på hypersticken till och med? Featuring the first recordings by Paul Stanley and Gene Simmons of Kiss. Hör du dem? Vilken låt hör man dem på då? Vad var det då? Det är 3 låtar, va? Jag förstod att du skulle komma till den frågan och bara så kom jag inte på vilken det var.
Jag trodde jag skulle ställa den frågan, men jag hann ju inte ens. Men står det inte på hypersticken då? Nej, och så här ser vinylen ut. Oj, Baby Blue eller? Den var snygg, det var snygg färg. Ja, den är lite, det är svårt. Den är lite, Lever hon, artisten? Ja, jag har pratat med henne flera gånger på Messenger. Hon är jättetrevlig. Och hon... Hälsade hon till oss? Hon är fullt medveten om att jag berättade för henne, det är några år sedan, att vad hennes, den här skivan, originalet från 73, vad den gick för i Sverige. Och hon sa att hon höll på att ramla av stolen. Och hon sa det att men jag förstår att det är på grund av Paul och Jeans medverkan. Det är inte på grund av mig. Nej, och men hon tackade ändå, för jag menar, hon har ju ändå tjänat lite pengar, och jag kan ju tänka mig att många Kiss-fans köper den här nypressen. Ja, såklart. Istället för, jag menar, den här kostar, var det 300 eller var det 400 på Ginza. Och originalpressen går för 1500-2000 kronor. Så, tror inte du att den där skivan kommer hamna på rea på Ginza efter ett tag? Eller så är jag jag tror att de har nog pressat rätt så stor volym på den där. Nej, men som sagt var, hon är jättetrevlig och svarar gärna på frågor, och hon säger bara vänligt om både Paul och Jean, och Paul har ju tydligen enligt henne lite kontakt med henne lite nu och då. Vad häftigt. Att det rings, eller han är samma, jag vet inte var hon bor, om det är New York. Men hon hade ätit middag med han ett par gånger i alla fall under årens lopp, så att hon såg ju bra ut då. Ja, så att men det är en ganska skön skiva faktiskt, om man vill slappna av. Det är ju inte, det är ju långt ifrån Kiss. Nej, jag lyssnade, det var ju typiskt så här 70-tals-sound. Ja, hon har ju jättefin sångröst. Lite disco-aktigt vissa låt. För den där kom upp som en rekommendation på Spotify till mig. Ja, just det. Och först tänkte jag, vem fan är det där? Och så såg jag skivan. Ja, just det är Paul och Jean. Och så försökte jag lyssna. Vilken låt är de med på? Jag vet inte. Ja, jag tror att det är 2 eller 3 låtar. Men som sagt, det är svårt att höra att där är Paul och nu är det Jean. Vi får lägga på Anchor. När hör vi Paul och Jean? Nej, men det är väl bara känslan att vi har en officiell platta från första gången. Men hur är den känslan då? Ja, men det är historia. Det är precis som vi vill ju ha Wicked Lester-låtarna också. Det är ju liksom allting som hände innan Kiss är ju liksom, men det är ju grunden till allting som vi älskar egentligen. Att hade de inte gjort det så kanske inte hade blivit Kiss, vem vet? Okej. Det är lite Alex Bergdahl då. Ja, men absolut. Han gillar ju sånt där. Ja, jag tycker Wicked Lester är jättebra. Jag skulle önska att de släppte den på en officiell. Ja, speciellt den här låten som Bernt förstörde för mig och Roger. Ja, just det. Den var bra, sen vart den ju snuskig. Med flöjten. Nej, med flöjten. Jag vet ingenting om någon flöjt. Den när Paul Stanley sjunger rätt så bra på den också. Lite så här, lite popaktig slagdängande låt. Jag kommer inte ihåg vilka. Men den sa ju Bernt sen att det här är en typisk P-rulle-låt. Den hade kunnat vara med på P-rulle. Det har jag aldrig sagt. Det tror inte jag. Jo, man kan gå tillbaka. Roger säger, nu har du förstört den här till mig. Det låter som Bernt. Ja, men nästa till rakning då är ju, vi har ju fått ut ifrån... Ja, just den där kommer jag ihåg. Den där visade Japan, 78. De gjorde ju 5 stycken spelningar i Tokyo på Budokan. Och det här är ju kväll nummer 1. Och det är ju våran Mr. Peach, han som spelade in alla Kiss-gig 77 redan. Han spelade ju många andra också på 70-talet som kom till Japan. Men nu har han ju tydligen släppt då allting som... så att det kommer komma alla 5 kvällar. Det har kommit ut 3 kvällar. Jaha, så alla är de bra ljudkvalitet allihopa? Ja, men det är ljudupptagning, men det är liksom med tanke på hur gamla de är så är det ju helt okej. Det är jättebra tycker jag. Han hade bra grejer när han spelade in. Ja, det ryktas om att han hade en väldigt bra bandare, den här Mr. Peach.
Och var väldigt, men han har hållit på en del grejer genom åren, men nu kanske han behöver pengar, vem vet. Eller ska han bli gammal och kom fram till att det kanske är lika bra det är att väl man så att varför ska han sitta och hålla på det där? Det är väl bättre att det kommer Nej, det där ut. det tycker jag. Ja. Men jag satt och tänkte på omslagsbilden där. Det är lite... idag, det är faktiskt den 9:e, eller det är 9 oktober när vi spelar in det här. Ja, då ska vi faktiskt vara på Eriksdalshallen och gå på konsert. Och idag har jag faktiskt lyssnat på den podden vi spelade in med Johan Kihlberg. Ja, just det. Och då hade vi bara ljudpodd på den tiden. Och jag kan säga att det var riktigt roligt att lyssna på den faktiskt. Så det var jävla bra klippt, om jag får säga så. För det kom bra snuttar när det skulle komma snuttar. Och sen hade Johan Kihlberg vi pratade om dreglet. Och då var det Johan Kihlberg som sa, det ska vara det här explosionsdreglet som är över halva Stockholm ungefär, eller halva stadion, eller vad fan man kan säga. Och jag tyckte mer om den här subtila, fina från 75. Men den där bilden den som du har på bilden där, det var ju åt det här det explosion. Så att han sa det att han tog sig 77, 78 där. Och sen var han som bäst 79, 80 där med foliedräkten och exploderade. Folietrollet. Ja, med blod och grejer. Ja. Men om vi pratar om bra inspelningskvalitet. Jag har funderat på en grej ganska så länge. Och det har jag inte ens sagt till dig, Marco. Och då vet man att då är det hemliga tankar. När jag inte ens har sagt det till dig. Hur är det med rullbandare och folk? Jag tänker ju på att den här tiden, det här är fortfarande 76-77, det är fortfarande rullbandarnas tid. Man har en sån liten reporterbandare och så har man varsin mick som man håller upp och så bara spelar man in. Men tror du inte att det är lite för svårt att ta in på arenan? Då måste du ha kontakter för att kunna ta in det. Det finns ett rykte som, det har vi i och för sig debankat i en annan podd, men det var att bröderna Styrbjörn och Ragne Wahl. Jaha, okej. Hello-killarna där. Tack. Ja. De hade med sig en rullbandare och 2 mickar in på Stockholm 1980. Det var ett rykte som stod till och med i Kiss i Sverige-boken. Men sen så fick lillebror i en intervju säga att nej, det stämmer inte. Men tack för ett bra rykte. Kunde han inte ha sagt så här, jag kommer inte riktigt ihåg hur det var det där. och jag vet inte vad jag bandet heller. Nej, så hade det varit mer spännande där. Nej, Johan. Ja, jag kan väl visa hur vinylen ser ut. Ja, det var också sån här spräcklöda. Och det är väl lite japanskt landskap på etiketten. Ja. Med bonsai-träden och sen vulkanen där som är så. Ja, nej, men det är faktiskt... den är rätt så nära, fast den är rätt så hög. Ja. När jag var i Tokyo nu var jag uppe i det här jävla höga tornet där. Som är jättehögt. Och så såg man den där berget långt där borta. Det var riktigt häftigt. Och sen kan jag ju säga att man fick ju även en... nu ska vi se var den är någonstans då. Där. Vad fick man då? Man fick en replika på konsertbiljetten också. Den 28 mars 78. Oj. Så det är lite kul. Är det olika biljetter då? Han har varit ambitiös eller tror att det är samma? Ja, han måste ju ha... Han var väl på alla han har nog bara tryckt samma. Ja. Nu var du... Eller om man har tryckt ett ark och så stansar man ut så att man kan få olika. Och så fick man ju ett litet häfte också. I och med att det här är ju Gene Simmons nu och då är det Gene Simmons bilder då. Det här är ju när han träffar Godzilla och... det är Godzilla-träffen. Ja. Kolla. Och så fick ju Paul vara med där också. Så att... nej men, och Peter Criss också tydligen. Han var på bra humör då. Och där ligger han utslagen. Demonen. Förankar. Ja. Och Ace fick vara med. Där var Ace också med. Ja.
Så då kommer man göra det, att det var ju 5 spelningar, så då är det ju varsin medlem på omslaget och den sista blir ju då en gruppbild, en livebild då. Okay. Eftersom man är bara 4 medlemmar och de gjorde 5 konserter. Annars kan man ju tycka att Gene kunde ha fått en till, men... Nej, det är bättre med grupp. Men då har vi kväll nummer 2. Jaha, då är det med Ace 29 mars. Och det är ju exakt samma grejer i, bara det att det är ju mera fokus på Ace då såklart. Jag kom faktiskt inte ihåg vad det var för färg på vinylen på den här. Jag är ju alltid 3 på bollen, för de här kom ju ut för ett tag sedan. Blir de billigare ifall man väntar? Nej, de kostar 900 kronor styck. Den här är lite mera clear. Lite rymdig. Så. Ja. Så de första 3 kvällarna finns ju ute. Då är det ju Gene på ena, på första, Ace på andra och så tror jag det är Paul Stanley på den 3:e kvällen och så kommer ju Peter Criss komma då. Så, ska du ha alla? Ja, det ska jag ha. Jag tycker att Japan är... Men jag tycker man fick... Det är liksom så snyggt gjort. Hela konceptet. Alltså, och jag tror att de här kommer sälja slut ganska fort. Jag tror inte det kommer någon jätteupplaga. Så jag menar, kostar de 900 kronor nu så kan du ju tänka dem 1,5 år, 2 år. Så... Det var väldigt japanskt. Jag gillar liksom det hela... Ja, men de har fått till det japanska, det tycker jag. Det är liksom, det känns som att här har man varit seriös. Och titta här fick man en poster på Ace också. Jaha, det har inte han märkt ens en gång. Nej. Här fick man en poster då ska vi på se, Ace. då har vi ju en liten tidningsgrej där och då får ju Ace vara med också. Och kul att Gene är på baksidan. Ja. Jag tror bilderna tog slut. Ja. Och här är det lite kul när Paul Stanley brottas med den här lejon. Ja, just det. Så att... Ja, det är väl inga bilder som vi inte har sett förut, men... Och där det ser ut som så Music Life-bilder, kan det vara det? Ja, det skulle kunna tänka mig att det är... Men det kan finnas någon bild som kanske Ja, det kan det göra. Är de bra kvalitet bilderna också? Ja, det tycker jag. Och så fick vi... Ska vi se, nu kommer vi... Så fick man ju även en sån här då, som gör reklam för alla 5 spelningarna. Collect them all. Precis. Och då har du ju då liksom hur omslagen kommer se ut. Så, ja, jag måste så har du 4 olika biljetter? Ja, precis. Eller om det var 5 olika? Nej, 5 blir det. Det var ju 5 spelningar. Biljetter. 5 olika biljetter. Och då fick vi även en liten poster på Ace Frehley också då såklart. Och titta. Så att, nej men det är mycket gott i de här utgåvorna. Mycket gott. Sen ska vi se, sen hade jag, nej det hade jag inte alls det. Jo, den här kan jag ju nämna. Det här är ju från Japan 88. Second Night står det också. Ja. Är det inte den som kom ut, det är DVD också? Ja. Det här är ju pressad då, så det är ju ingen bränd DVD. Jag har inte hunnit titta på den. Man spelade ju 2 kvällar i Tokyo, 21 och 22. Så jag hoppas att den här är lite bättre, högre upplösning på. Jag vet inte riktigt vad man har gjort för någonting. Jag har sett nu att det kommit Largo 79 och så var det väl Detroit 76. Så jag antar väl att man har gjort någonting. Eftersom man pressar de här och säljer. Men det är inte de här versionerna som hamnar på YouTube nu för tiden som kallas de här deluxe-varianterna? Vad heter han som gör om alltihopa nu för tiden? Men däremot så såg jag att det hade kommit ut en Blu-ray med alla 3 spelningar från Detroit i januari, 25, 26 och 27. Där man hade masterat om ljudet och så hade man fått en högre upplösning på bilden. Men det finns ju program för det som hjälper till. Och den såg jag faktiskt på Tradera, så tänkte jag det kan ju vara spännande att följa, men den försvann. Jaha, för att det är en farlig grej. Ja, just. Precis, det är inte sådana dumheter.
Jag vet inte om jag ska avslöja, för jag hade ju egentligen med saker som kommer framöver, eftersom det är ju ett tag sedan vi spelade in någonting. Ja. Och två Jag har en av dem- liten, Ja, jag har en liten fråga. fråga till dig. Eftersom jag är ju sån här, för nu har vi tittat och så har vi flämtat och så har vi flåsat tillsammans med dig. Men, och vi vet ju vilka man ska köpa om man är sådär. Mm. Men de som vill lyssna på konserterna, vilka är det som är ett måste då? Ja, men det skulle jag nog säga att det är ju nog Japan 78. De här 5. Ja, man är ju inte lika bra i Japan som man var 77. Men alltså det är ju inte dåligt. Det är ju inte så jag menar att man spelar fel eller helt oengagerad. Men man märker ändå en skillnad på bandet 77. När de fick vara i Japan för första gången så var de nästan lite övertända. Att då hade ju liksom, de hade ju uppnått sin dröm. Och 78 så var det väl lite mättat. Även om de inte gjorde så mycket spelningar 78 generellt. Men de hade ju börjat tjäna pengar. Och så hade vi blivit lite problem inom gruppen så att säga. Så att, men Japan är ju alltid Japan. Det kommer man ju inte ifrån. Men skulle jag jämföra 77 med 78 så vinner ju 77. För det är en annan spelglädje. Men 78 är ju också njutbar såklart. Men om man tänker mera, vad ska man säga, ljudkvalitetmässigt då? Då har vi nog bättre från 77. Vi har ju soundboard på 2 april. Och den är ju även filmad. Och sen har de ju hittat ganska fina från Osaka och där också. Men generellt så Japan är faktiskt bra ljud de gångerna som Kiss har varit där. Sen vet jag inte, efter 97 har jag inte så mycket koll. Men just 77, 78, 88, 95 är ju faktiskt jättefina. Du har sagt att de här 2001-spelningarna med Eric Singer, Eric Singer, att de var bra. Ja, har du sagt det. Ja, det är också helt okej. Men sen är jag jättedålig. Jag hade nog 2006 när man körde Kissing Time och man körde lite obskyra låtar. Eller om det var 2007. Men det var ju med Tommy Thayer då. Men Japan är alltid Japan. Så enkelt är det. Jag vet inte om de anstränger sig kanske lite mer när de är i Japan. Dock inte 78, men sen 88 så såg de... Jag menar, många har ju sett den här tv-filmade. Ja, den tv-filmade har man sett. Paul Stanley hoppar ju omkring som en Duracell-kanin. Och till och med Gene rör på sig lite mera. Gene är ju... Han har ju värsta energi. Och till och med Bruce Kulick är ju mera rörlig. Men han har ju börjat bli det. Han har ju varit med i bandet i 4 år, så han har ju blivit lite... Så han kom på att man kan röra på sig. Ja, precis. Sen kom det ju... det är klart att det var Vinnie Vincent på framsidan. Ja, det var det här, just det. Det kom... Det där är fina grejer. En påstådd soundboard från Rio. Dock inte komplett, utan det är ska vi se, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 låtar. Men däremot så har vi då God of Thunder. Den är ju inte med på den officiella, eller officiell, ja det är en officiell, det är ju en tv-sändning, men den är inte med på videon. Just det. Utan den hittades ju för några år sedan. Det ska finnas ett klipp på YouTube också med God of Thunder. Men jag anser att det här är ifrån tv-feeden. Det här är ingen jävla soundboard som de har hittat. Och det är lite kul, vi ska se... God of Thunder är 3:e näst sista låten och då blir det plötsligt en annan ljudkvalitet. Okej. Och det hörs ju för att det klipps lite grann i låtarna precis som det gör i den tv-sända konserten, och det är det även här också, så kom inte att påstå att ni har hittat en master eller, för det här är... Men det är kanske därför det vinner på omslaget, en luring. Ja, och den heter Brazilian Wax. Ja, det är bra. Man har vaxat bort lite för mycket. Ja, och så ser det ut så här på baksidan. Så det är ingen komplett spelning, men den är njutbar och den är inte så jättedyr. Jag tror jag gav
vad var det, 250 kronor för den. Bernt är lite sugen på den där, tror jag. Ja, kanske. Men varför direkt när vi är inne i Pomsen så blir du sugen? Du får gå och göra en brasiliansk vaxning där nu och så får du åka till din... Nej, jag tycker lite synd. Så blir som vi pratade om det här Coventry där man påstod att man hade hittat det kommer jag ihåg. mastergrejen, fast man har ju rippat den ifrån Kissology-DVDn. Lite tråkigt att man gör så, men det är inga jättepengar, och tycker man att det kan vara kul att ha, så varför inte? Jag ser, det är inte så farligt dyrt i alla fall. Nej, de har faktiskt hållit sig ganska på bra. Men då har vi en Creatures till här. Ja, titta. Den är ju från Louisiana 1983. Jag vet inte om de påstod att det var en soundboard, men jag tycker inte att det låter som en soundboard, därför att du hör publiken lite för mycket. Lite för mycket, precis. Oftast är det när det är taget för mixerbordet så hör man typ Paul skriker någonting och så är det knäpptyst. Men de kanske har gjort så här live-pålägg. Ja, jag vet inte vad de har gjort. men den här har ju inte varit, inte vad jag vet så har ju inte Louisiana, ska vi se vad står det, 19 mars 83, den har väl inte varit ute för allmän beskådning på ljud. Jag kan inte säga någonting för jag har jättedålig koll på det. Det är ingenting jag känner igen. Jag tittade även i Kiss Alive Forever och då stod det ingenting att det fanns någon ljudupptagning. Och sen, det här är ju en dubbel-CD. Då får man bonus ifrån Detroit, Cobo Hall, den 23 februari 83. Men det är inte heller en komplett konsert, utan det är 2, 4, 6, 8, 10 låtar. Så den tar slut efter Eric Carrs trumsolo. Vad tråkigt. Tog bandet slut. Ja. Men en fråga, Johan. Yes. Det är en liten grej jag har suttit och tänkt på nu när vi har pratat om soundboards och publikens spelningar. Publikens spelningar, det är jag fullkomligt med. Att upp med rullbandaren och 2 mickar och sen blir det bra ljud. Ja. Men alla dessa soundboards som påstås finnas, alltså den som är ljudtekniker för Kiss måste ju glömma eller få de här stulna jämt och ständigt. Eller, var kommer de här ifrån, de här soundboard-grejerna? Ja, för det är ju inte liksom det är inte allemans... Nej, absolut inte. Det var ju lika så överraskande när det dök upp från soundboard från Stockholm 88 som dök upp på 2012. Det var ju liksom så att då ramlar man ju av stolen, att vad fasiken kom den ifrån? Och det har väl egentligen, jag har väl forskat lite grann i det där, men jag har inte riktigt fått reda på var den kom ifrån. Det är också så här, liksom, vad har den varit i alla år? Och det är ju ingen som har sagt någonting, det är ingen som har liksom hintat om att eventuellt, så har jag hört talas om att han som skötte mixerbordet, han spelar in konserten också, men han vet inte var han har kassetten idag. Så jag vet faktiskt inte. Och sen har det ju varit... jag tror att de här soundboardsen som kom ut ifrån Creatures-turnén, det var väl 8 stycken tror jag totalt. Det var väl tydligen någon som jobbade med bandet den turnén. Sen så hade han väl tydligen spelat in många gig och såg väl en chans då att men de här kan jag ju sälja. De såldes ju först och sen så var det väl någon som läkte ut dem. Så att de började göra bootlegs utav dem. Och det var väl lite fult gjort för de stackarna som hade köpt de här masterkassetterna och hade delat med sig det en liten grupp med människor, eller de hade väl fått betala. Och så var det någon utav den här som hade fått den där som tyckte att jaha, nu kan jag känna lite kosing. Ja, det är bra. Då släpptes de ut och så då blev det vinyler och CD-skivor för allmän beskådning. Ja, men då är det ju bra ju. Då är det positivt. Det blommar av sig. Ja, jag kan se det på 2 sätt. Jag kan ju förstå om det är någon som köper en inspelning kanske för 10-12 000 kronor och delar med sig till någon som man har förtroende för och den läker ut det och sen sitter samtidigt och tjänar jättemycket pengar. Å andra sidan så är jag att vi alla kommer ju dö en vacker dag. Sitter du på kom så är det väl bättre att flera får njuta utav en inspelning.
Men oftast är det ju för att det är ju väldigt mycket pengar som är involverat. Både är Super 8 mm eller men allt som är filmat eller så är det någon som vill ha betalt för det helt enkelt. Så då kan jag ju tycka att de här som trycker bootlegs, de måste ju tjäna ganska mycket pengar. Att varför inte ge den personen... Fast det kanske kostar rätt så mycket att göra. Fan. Ja, men tryck upp tillräckligt många. Så jag menar, är den attraktiv men tänk på att trycka vinyler, jätteupplagor. Frågan är hur stor marknad är det egentligen? Det verkar ju vara en ganska stor marknad, alltså om man tittar på, jag menar, det finns ju massa bootlegs på Facebook, så verkar det vara väldigt mycket människor som samlar, både i Europa, USA och Kanada. Så att, men tänk dig själv till exempel som Bruce Kulick där när han gjorde sin den här jag kommer inte ihåg vad skivan hette, men den var med blåa. Audiodog, var det Audiodog han släppte på vinyl? Det var ju jätteliten upplaga. Ja. Tryckte han ens en gång, var det 250 eller 500 något sånt där? Ja, jag tror något sånt 300, där. Va? Det var liksom extremt. Och det bara tog slut på en gång och så skulle han trycka lite till. Och då är det här att till och med en sån som inte har haft på vinyl, eller den kanske fanns på vinyl, inte tror på skivan riktigt. Nej. Det är lite eller kanske inte har mer pengar just då. Jo, men han får ju in cash, Man får ju tänka så. Samtidigt är väl Bruce Kulick är väl liksom kanske inte så många utanför Kiss-kretsar vet vem. Nej, det kan det vara. Samtidigt kan jag tycka, jag menar... men den sålde ju bra ändå, den sålde ju slut. Ja, vad var det mer du ska visa nu då? Ja, men då är jag faktiskt nöjd med... Men du hade ju jättemycket bilder, eller är det så här kommande grejer? Ja, det är kommande grejer. Coming attractions. Ja, så nu tänkte jag att nu kan vi ju faktiskt prata om den turnén som vi ska prata om. Aha, okej. Det är Asylum. Asylum, ja. Kan jag först säga att det är ju än idag väldigt märkligt att de inte kom till Skandinavien överhuvudtaget med tanke på listplaceringar. De vart väl etta i Finland, tror jag. Ja, stora i Finland. Ja, och så var vi ganska bra i Sverige också och hyfsat i Norge, så att jag vet inte hur man tänkte där egentligen. Men det var dragkläderna som inte lockade direkt. Ja, fast det hade ju blivit färgglatt på hovet så att säga. Ja, men det... Lite mörkret där, så att nej, men alltså det där har jag tänkt på, jag menar, jag levde ju på den tiden och var ju stort Kiss-fan redan då. Men kan det vara det att de krockar med Bon Jovi och sådana band som är så mycket yngre än vad de är? Och helt plötsligt är de här gubbarna, de är gamla. Ja. Man får ju tänka att alltså, 85 när den kom ut, det är 10 år alltså efter Alive kom. Och det är ganska spännande. 10 år tycker inte jag är så jättemycket, men alltså vilken utveckling på bandet. Om man säger så här, de är ju inte gamla egentligen som personer, men i den branschen. Så är det ju. Om du tänker Bon Jovi kom där och vart stora som attan. Slippery When Wet, när kom det? Var det 85 eller 86? 86 var det väl, va? 86 kom den. Ja. Men de hade redan börjat bli stora, de gjorde bra spelningar. Vad var det mer för sådana här konstiga band som var runt den tiden också? Ja, Mötley Crüe var ju väldigt stora. Ja, just det, Mötley Crüe, just det. Det kan vi också snacka om färgglatt och glitter och glam. Det är också att de bytte ju från det hårda på Shout at the Devil till mystys och jättekonstigt egentligen. Ja. Men det var hårdrocken hade den här brytpunkten 85 där frisyrerna varit viktigare än vad musiken var. Och det kommer jag hävda till mina döddagar att det där led många band av. Och vissa band, de hade sin hårda image och levde på sin hårda image och överlevde sen när det här så är det ju. dolkstöten kom. Och det gjorde väl Kiss också egentligen, men man gick ju aldrig ner på att spela på klubbar, utan man harvar sig kvar på något sätt. Men det är ju bara att titta på liksom de här hårda. Judas Priest gjorde ju den här Turbo Lover
Ja, just det. Och den turnén sen. Ja, börja med syntar, och Rob Halford hade väl även kört lite hårspray han också. Tyckte han hade ju liten... backslick då. Ja. Och Kiki Downing ska vi inte prata om, hans frisyr. Nej. Den är ju supertuperad. Ja. Och så håller han på med sin tunga för fansen hela tiden. Det var så här, men det var ju så. Ja, men det... Och solglasögon hade han på sig också. Ja, nej, men det var ju den eran. Jag menar, det var ju många band som såg ut som de gjorde. Ja, inte Ian, vad heter han? Ian Hill. Vad hade basisten på sig? Var han lika tråkig som vanligt förresten? Ja, jag tror inte han det var ingen som la märke till. Nej, han brukar stå långt bak och bara liksom... Det var ingen som brydde sig om den stack. Fan, jag blir ju sugen på att plocka fram Turbo Lover-plattan. Den är ju bra. Ja, men skivan har ju sina positiva grejer. Ja. Sen finns det ju lite skit på den också. Men hör du Turbo Lover idag, när de spelar den live, då är den är asgrym. För att de har man gjort lite om den, att den är lite råare, lite hårdare, men soundet finns ju kvar. Ja, just det. Så låten i sig själv är väldigt bra faktiskt. Ja, absolut. Nej, men det är så jag minns den också. Och sen då när ni börjar prata om den så blir man så här bara, wow, lite allsång här skulle vara schysst. Det kommer komma en box som heter Kiss Chronicles of Another Night. Som ska vara 4 stycken vinyler, och det ska innehålla spelningen från Quebec City den 12/1/83 och Shreveport den 19/3. Säg det på lördag kväll då. Shreveport. Ja, det är i alla fall 2 Creatures-spelningar som ska släppas på box. Aha. Räkna med en bit över 2000 kronor i alla fall, om inte mer. Nej, vi såg alla boxar på mässan var ju 4000 nästan. Kanske nästan 5. Ja, det är mycket pengar, mycket pengar. Ja, nej, men de var tunga enligt Bernt, för han lyfte ju lite, och han sa att de var tunga. Så den kan ni kolla utkik efter. Och sen har vi också en till Creatures ifrån Houston, och det är ju den här berömda Soundboard från 10 mars 83. En riktig Soundboard? Ja, precis. Den är faktiskt jättesnygg. Den påminner väldigt mycket om originalskivan Creatures, men det är lite annan vinkel på ansiktena. Jättefin. Den går jag faktiskt och den suger lite grann på, den karamellen. Vad innebär det att det suger? Men jag tyckte att det var... du inte redan bara har bestämt att den ska Nej, jag funderar lite grann. Det är nästan otrevligt trevligt omslag på den där, men som sagt var, jag får suga på den där tabletten ett tag till. Är det något för Bernt det då? Ja, det vinner ju med. Ja, vinner ju med. Jag menar, det är ju direkt från mixerbordet, så att det är ju liksom... Ja, där har du något, Bernt. Direkt från mixerbordet. Ja. Kan man inte få ha den strömmande istället? Men den kanske inte är dyr. Var den på CD eller vinyl? Vinyl. Ja, då vart den dyr direkt. Ja, jag tror den ligger på en 700. Men kan den inte komma på CD sen så småningom då? Den kom väl först på CD när de gjorde här, när det kom första gången, de här Soundboards. Så kom ju den med, men de sålde ju slut i ett nafs. Men det kanske finns någon som säljer den igen. Men nu tänkte nu gör de en snygg vinyl av den, och det är ju tacksamt. Sen har vi ju Rymdåker och Ace Frehley, eller Frehley's Comet. Han gjorde ju den här klassiska spelningen på Hammersmith i London 1988. Nu har det kommit ett digipack, vilket har en CD är en soundboard-inspelning. Från den showen då? Ja, alltså. Jag tror att det var John Norum som var förband åt honom på den. Men var inte det, gjorde han inte en officiellt släpp på den? Men det är bara ett utlopp. Ja, det är väl den här Live plus 4 som kom på VHS. Men Live plus 1. Live plus 1. Ja, det kanske var det kanske var den som var officiella skitsamma. Men det är inte tillräckligt många låtar på den för hela konserten. Men det här ska tydligen vara komplett. Aha.
För de är ju rätt så bra på den spelningen. Den har jag haft jättelänge komplett. Men okay. jag vet inte. Och sen CD nummer 2 är en publikupptagning. Så du får gigget en gång till, fast då ifrån någon som har spelat in i publiken. Kan jag tycka är rätt poänglöst. Om du ändå har en soundboard, då har du ju förhoppningsvis ett bra ljud. Varför ska du ha publik? Men jag vet att Alex är en sån som samlar alla. De som vill ha allt. Ja, absolut. Och så får du även en DVD, så du kan även titta på konserten. Jag tror du skulle säga, så får man en CD när man är utanför arenan. Intervju. Intervju med publiken. Nej, man får, den har ju också... Jag vet inte om det är hela spelningen eller om det är den här korta versionen som har varit ute i många herrans år. Ja, då är det ju tråkigt om det är en kortare version, för jag hoppas att det är någonting längre. Ja, det kan ju vara så att man inte filmade mera heller. Jo, jag tror man har filmat hela konserten, bara att man gjorde ett konceptgrej av det. Jag fastnade liksom totalt i den här vanföreställningen. Okej, då har vi en publikinspelning, en soundboard och sen en inspelning inspelad utifrån för den som vill ha allt. Ja, för det här dova ljudet så här boom, boom, boom. Kanske är en idé man ska börja köra bootleg. The complete experience. Ja, och så DVD på det också. Backstage utifrån. Och scenen. Ja, precis. Filma runt arenan. Fick de en idé? Vad hade vi mer? Jo, vi hade också en rock'n'roll over som heter Winter 76-77. Tour boxset. Och det ska vara såna här som inte jag gillar, picture discs. För det ska vara sämre ljud, det har jag fått bekräftat. Ja, när det liksom är tryckt en bild. Jag har aldrig... jag har inte haft någon kärlek till dem där. Vet du varför det blir sämre ljud? De säger att de använder någon typ av att det blir någon annan plast. Nej. Det är jätteenkelt. Bilden som man lägger in, den tar yta. Ja. Och då blir den där man graverar, den blir inte lika tjock och lika djup som den är på svart vinyl. Ja, just det. Därav så blir det lite sämre ljud. Ja, har man inte löst det där på... Nej, det är tunga grejer det där. För det var 2 saker man inte skulle göra förr. Det ena var att köpa färgad vinyl, därför att det lät inte så bra. Fast idag verkar det som att det låter bra. Ja, jag tror det med färgad... Vad ska vara för skillnad på svart och vit egentligen? Ja, men det är ju det jag aldrig har förstått riktigt. Nej, det där köper jag inte. Då är det bara dåligt graverad i sådana. Och sen så har vi det här med bildskivorna. Och jag tänkte, tekniken går ju framåt. Så att, why not? Nej, för jag har fått det förklarat ut ett proffs som säger att det skiktet är inte lika djupt. Nej. Därav så blir dynamiken sämre på bildskivan. Ja, de är snygga, men... Ja, absolut. Ja. Men det låter ju rimligt att det blir någonting. För att den här bilden tar lite... Precis. Någonting. Fast papper är så jävla tunt, men den tar någonting där och tyvärr, då blir det så. Ja. Jag köpte ju massa sådana här, alltså de här officiella som kom, Killers, Creatures, The Elder, de här bildskivorna och officiella albumen. Men alltså det lät ju inte bra. Alltså det knastra och det hoppa och det studsa och for. Och jag tror att många kanske satte upp dem, tog dem, inte har någon med för någon fodral utan satte upp på väggen. För det är ju liksom de Ja, men det har vi sett. Det har vi sett på hos Martin. Han hade dem på skåpen. Det var snyggt faktiskt. Ja, absolut. Men jag som lyssnade oftast på mina skivor, att när jag hade köpt på mig dem där, jag sålde dem vidare. Och då var jag ju ärlig och sa till den som skulle köpa dem att det är liksom, det är inte top notch grejer utan det knastrar. Men personen var mer intresserad av att ha dem för de var ju numrerade. Sen har det kommit en massa falska med Alive och Alive 2, men det är ju inte officiella. Det är väl alla de här ryssprojekten. Jag tror att Alive och Alive 2 tror jag var Mexiko pressad. Vad läskigt. Och så alla vet ju att det får inte plats med Alive på en skiva.
Och inte på en skiva på Alive 2 heller. Så att du blir ju lurad på många låtar. Men åter till den här boxen, och då ska det tydligen vara 2 inspelningar. En ska vara från Denver 76 och en från Providence 77. Oj. Och ju med att det är picture disc och jag tror att jag har Denver 76 redan och Providence också. Så men du kommer inte skaffa det? Nej, allting som är med att de får jättesnygga bilder och sånt där på konvolutet, men inte bildskivor. Jag betalar inte 2 500, 3 4 5 tusen för sånt. Nej. Och sen har vi en nyhet, men det kanske Roger vet om. Vi pratade ju om den här action-thrillern som Kiss gjorde 78. Vi hade ju det i någon livepodd där vi diskuterade varför det inte kom ut någon soundtrack från den skivan. Och det var väl Hanna-Barbera som satte stopp på det. Men jag har sett den. Ja, nu har det kommit en på vinyl som heter ju då Kiss Meets the Phantom of the Park. Jag såg den i Trollhättan. Ja. Och det ska tydligen vara 100 stycken. Jag vet inte om det är olika färger. Jag har sett att svart finns i alla fall. Men det kan hända att det är 100 ex av varje färg. Men den kommer, och det är ju liksom höra Rip and Destroy. Och liksom... det var många som handlade den i Trollhättan, såg jag. Har jag sett. Så att den var många som gick omkring och tyckte att den var häftig. Medan jag själv förstår inte charmen överhuvudtaget. Och det var väl även en poster också till den där. Var det sånt? Jag har ju insett det att efter vi var hemma hos Martin Ögren, så det finns ju så mycket kring Meets the Phantom. Där fick vi se affischerna live, de här stora. Men vad det gäller där såg vi ju den här, vad hette den? Kiss Marquee. Marquee 88. Ja, precis. Ja. Den fanns där också. Ja. Vad jag såg, och var det någon som hade. Den var också många som hade i sina påsar och sånt här. Ja, kul. Så det gick ett antal sådana i Trollhättan, tror jag. Så att det var många som var lyckliga och gick omkring med den där filmmusiken. Sen den sista nyheten, den kom faktiskt ut igår eller förrgår. Från Leiden. Det ligger väl i Holland, va? Japp. Känns igen. 1980. Där ska man tydligen ha remasterat ljudet. Det har varit bra ljudupptagning, publik. Men nu ska man tydligen ha justerat till den igen. Lite bättre, ännu bättre. Men då är Digipack med 2 CD-skivor, men som en liten bonus så får du även Iron Maidens framträdande också i Leiden. Ja, det är lite roligt. Så då får det vara det pratade vi på den här podden med Kihlberg om Iron Maiden, om upplevelser utav det. Där Kihlberg sa någonting som inte, jag tänkte inte på det när vi spelade in det, att han tyckte Paul Diano var bättre än Bruce Dickinson. Ja. Han var lite mer rockigare. Men de är ju lite olika sångstil, så att Paul Diano passar för det tidiga Iron Maiden-materialet, men sen i samband med Number of the Beast och Peace of Mind, då tar Iron Maiden en helt annan riktning. Ja, så är det ju. Absolut. Så att, och då funkar det inte Paul Diano. Det är inte Wrathchild och Running Free och sånt här. Det är helt andra låtar. Så är det. Paul Diano passar bra i Killer. De 2 första skivorna är riktigt de är bra. Absolut. Jag tycker om de skivorna. Ja, det gör jag också. Så kan jag nämna att sen har vi ju de här klassiska vinylbootläggen, Blitz London och de här. De kommer ju också på Digipack. Jag har faktiskt beställt Blitz London på CD. Jag har den på vinyl med gul papperslapp på den. Och då är det på CD när det då Londonspelningen 76, och så är det även Amsterdam 76. Och London fick jag tag i för många herrans år sedan. Den hette då Upgrade, och det var ett jäkla lyft ljudmässigt. Jag vet inte var den kom ifrån eller hur man gjorde, för det var ju lite grann före AI och det här. Så jag hoppas att
det är något liknande på den också. Men jag tror inte man använder så himla mycket AI till de här nej, men för att det förbättra musiken. fanns ju andra resurser, för jag menar, det här är ju många år sedan. Men alla de här programmen som man kan stoppa in ljud i, det finns ju hur mycket roliga grejer att göra. Oh ja. Så att du kan förbättra dynamik. Och jag har bara... Det var någon, när vi gjorde de här Kiss i Sverige, så var det någon... Det lät så jävla platt. Mm. Och så skrev jag, hur kan man få det här lite bättre dynamik i det hela? Ja, då fanns det ju så här filter man kunde... Så då lät det så här, oj, nu låter det som en arena helt plötsligt. Ja. Jo, så att det går att göra, och de som det. kan det där vet ju precis vad de ska göra också. Oh ja. Men betyder det här, för att jag har nog sagt det här i någon annan podd, fast inte där du har varit med, Johan, att jag har ju några av de här tidigaste bootleggen som jag faktiskt, jag ska inte säga att jag ångrar att jag sålde dem, för det var rätt tid då att de skulle få nya ägare. Men det var dels Blitz London, det var Friday Live och så var det Destroys Anaheim 1 och 2. Det är de godaste som jag ibland känner så här 2:30 på morgonen, man vaknar, känner sig lite ensam, och så går man till min extremt lilla bootleghylla, så tar man ut de där fina skivorna och så bara, nej just det, de har jag sålt, fan. Ja, nej, men så är det ju, och de är ju ganska dyra idag om man väl får tag i dem. Och så att, men... Nej, vi såg ju, det var väl någon sån här bootleg han som hade den här super... Och det jag inte visste var det här att den kom samtidigt som en spräcklig skiva. Det hade jag ingen aning om. Jag har ägt den med svart vinyl bara, men ingen... och så säger han, för jag tänkte så här, det är väl en nyare variant som nypress det här. Nej, de kom samtidigt. Visste du om det? Har du de här spräckliga varianterna också? Nej. Inte än. Inte. Men det kommer. Eller hade du dem innan vattenskada? Då hade det inte varit med ikväll. Då hade det legat fosterställning fortfarande. Okej. Ja, vilken tur då. Ja, nej då, men absolut. Skulle jag stöta på den för en bra peng, så absolut så är jag ju villig. Nej, för att han var väldigt kunnig, den killen som vi pratade med där. Och Micke. Han kunde... Ja, Micke hette han, just det. Väldigt passionerad när han pratade om sina skivor. Det tyckte jag var lite roligt. Faktiskt. Ja, man kände igen sig lite grann. Ja, det är kärleken. Det var en sak jag tänkte ganska rejält på. Han hade dels ögonkontakt med oss när han då pratade. Och så samtidigt hans händer gick ner i skivbacken. Och liksom, det var som handen kunde läsa vad som stod på de här bokläggarna när han bläddrade. Och så bara tog han upp och sa, här är Blitz London. Ja. Och Bernt var alldeles till sig. Oj. Men köpte ni den där 9001? Nej, jag var jättesugen. Ja. Och sen som tur när vi gick därifrån så lugnade sig ha-begäret. Och så hade vi gått tillbaka så hade jag kanske börjat pruta på den där jäveln. Hårt. Ja, just det. Och så hade man kanske fått den, men om man säger så här, hade han sagt så här direkt rakt av, för han gick ner till 3,8, hade han sagt 3,5 då hade jag nog kanske sagt okej. Men sen hade jag haft andra dilemmat. Vad ska jag med den till? Det är ju en klassisk skiva, så att visst ska man ha den, och jag har haft den. Och nu vart jag osäker. Jag kanske har fanskapet förresten. För jag har ju köpt såna här... Nej, jag måste gå och titta på min jävla... Jag kanske har den redan. Ja, då hade det varit roligt om man hade lagt ut 3,5. Ja, jag kom på... Men den fin. Ja, men den som jag har är inte i så bra skick. Eller är det utgåvan efter med hypersticker och alltihopa? Ja, men nu vill jag ha Asylum. Nu vill jag ha det här konstiga. Nu kör vi Asylum. Vi kan ju nämna, eftersom det idag när vi spelar in där så är det ju 45 år sedan att spela på Eriksdalshallen. Där var jag. Och du får ju då en replika av... får man affischen? Ja. En replika på den? Ja då, för fan. Ja, då var det, vad kostar den där skivan då? Så ser vem köpte jag den av? Den köpte jag av Zombie, va? Zombie Records. Ja, och vad gick den på då? Jag tror jag betalade 900. Men vad fan det kostar? Du hittar ju inte affischen ens en gång lös för det priset. Nej,
Den där skulle jag gärna vilja ha på väggen. Så den skulle jag ta i bilden och gått och ramat in faktiskt. Fast det där är en falsk affisch. Ja. Va? Det är klart som Ja, fan. det ser jag nu. Ja. Det är fel gubbe där. Ja. Bernt såg inte det. Nej, men han stod och viftade med den samtidigt. Och så det var den här nya killen. Ja. Men den var snygg, för han passar in i där. Vet du vad, Johan och Marco? Den där killen var jätteschysst. Jag träffade honom några gånger för 45 år sedan nu. Ja, nu slutar vi att skryta, Bernt. Här. Nu ska du inte vara elak här och komma med sådana där grejer. Nej, men ni var ju så unga på den tiden. Men det där var ju en rolig poster faktiskt. Ja. Det var en rolig Special guest, Iron Maiden. Ja, det har jag sett. En upplaga utav Iron Maiden som många inte har sett. Ja. Ja, nej, men grattis till de som var där för 45 år sedan, och vi andra är inte bittra inte. Nej, men det var högt, väldigt högt. Ja, men vet du vad, Johan? Det är som det brukar vara. Det är dina föräldrars fel. De skulle ha varit gladare tidigare. Ja, så är det. Ja. Men Asylum nu. Nej, men vi kör lite Asylum då, för det var väl det som var... Lite, vad ska man ha när det gäller Asylum och grejer här? Nu kommer det fram. Ja, Asylum. Ska vi se. Det är en turné som jag... Fast den här soundboarden som kom, den var rätt så rolig ändå. San Antonio, Ja, den var rätt så rolig. Ja. Det var inget fel på det. Jag har den på japansk pressning där. Det var ju synd bara att man inte tog en lite tidigare soundboard, så hade vi fått kanske lite roligare låtar. Ja, lite uddare grejer. Ja, just det. Men ska vi se här datummässigt. Det där är 86, det där är 86. Ja. Allentown var väl 85. Där känner ni kanske igen. Det finns ju även en vinyl. Bootleg ser ut där. Vi har sett den i alla fall. Bilden känner jag igen. Ja, faktiskt. det finns ju på vinyl. Fanns den på 80-talet som vinyl redan? Ja. Ja, men då... Och de heter... Ja, men den där måste greken eller italienaren eller vad fan den heter ju A Step Ahead, och den är ju från Allentown. Allentown. Fint ljud. Jag har den också på vinyl, men jag har packat ner lite grejer för att jag hade öppnat badhus här för en månad sedan i källaren. Stackars. Det är dumt. Ofrivilligt. Men där finns ju, det är ju en gammal klassisk, och det är ju de här som gör. De heter ju Classic Vinyl Expanded Series. Det är ju de här som kommer då med Blitz London och det här. Men vad kostar en sån där CD då? Är de billiga? Brukar ligga på runt 350-400 kronor. Och så är de ju numrerade, så jag har nummer 38. Är det dubbel-CD? Ja, det är dubbel-CD. De är snygga, och det är liksom det är snyggt gjort, så det är inget... Ja, för Zombie Records hade ju väldigt mycket serier. Jag vågade inte titta där för att risken är att man kanske... För att jag har ju släppt den där nerven, och då ska man inte pilla på sådana där. Så är det. Och sen min nästa är ju då ifrån Los Angeles. Ska vi se vad det står. Det står... Fast jag kan inte läsa med glasögon. 11 februari 86. En publikinspelning. Finns även på... nej, det är inte den. Nej, det var ingenting. Den är också trevlig. Det enda som är synd är att det är så jäkla mycket solon. Men det tillhörde ju tiden. Ja, precis. Så är det ju. Man skulle visa att man kan spela in. Till och med Paul hade gitarrsolo. Ja, den här är ganska rolig också. Den här är från West Palm Beach. Och så ser du att det är en sticker med W.A.S.P. Ja, titta. Då får man även W.A.S.Ps inspelning också ifrån samma konsert. Just det, de var med på den turnén, ja. Så här ser den ut. Det är ju då dubbla CD-skivor. Vilken turné var det med W.A.S.P. då? Var det Last Command-turnén då? Ja, 86. Det är den turnén. Last Command, okej. Ja, och då är det ju även en bild på W.A.S.P. också. Ja. För Inside the Electric Circus var ju väl... 86, va? Den kom väl... Då var det med Iron Maiden. Ja. Just det. Då var det Last Command. Så det här är ju en trevlig spelning från West Palm Beach i Florida då, 8 januari 86. Är det bra ljud på den också? Ja, det är bra ljud på den, och det är även på W.A.S.P. också, men det är ingen soundboard, utan det är... Men det är ett bra ljud i alla fall, man orkar absolut. lyssna, man blir inte trött. Nej. Ja.
Och W.A.S.P. är ju liksom, det är bara godlåtarna. On Your Knees, Fistful of Diamonds, Sex Drive, Widowmaker, Love Machine, Wild Child, I Wanna Be Somebody och Blind in Texas. Spelade de Widowmaker? Jajamän. Ja, det är rätt så pampig. På denna spelning gjorde de det. Vad sa du, Bernt? Nu är jag alldeles till med här i trasorna. Det här ingår inte i podden, så du får klippa bort det här sen. Du kan låta det gå. Jag har precis fått ett messenger-meddelande från en kille som heter Alan Dunn. Jaha, det känner jag. Ja, ni sitter där bara, vem är det? Vem är det? Ja, vem är det? Alan Dunn är han som gör de här geografiska... de här resorna. Okay. Ja, på YouTube. Då vet vi vem. Jag har precis fått en bild till mig. Han är inte i Stockholm, jag kan säga så mycket. Var tror ni att han är? Han är i Cadillac då? Ja! Han ska gå och filma där och göra en grej. Hoppas han filmar lite från evenemanget och grejer då också. Ja, vad är det du? Fast det är ju Mr. Speed som är där och spelar. Kiss själva ju... Jo, men att han filmar lite från evenemang, vad som var borgmästare, om de gör någonting utöver det där. Jag tror att han kommer vara väldigt, väldigt bra på att dokumentera det här. Nu vart det alldeles så här bara... Men då hoppar vi tillbaks till... Och sen har vi nästa då från Indianapolis. Det är ju samma som jag visade den här Alive 86. Fast den här är på CD. Och det är ju samma. Men den här är lite Asylum-demos på CD nummer 2. Och lite gulligull. Men var det samma konsert som den andra som W.A.S.P. och allt det? Nej, inte W.A.S.P. utan den här vinylen jag visar som heter Alive 86 med turnébok och det. Och så lite sådär. Jaha. Och så oj. Jaha, är den där superbilden så... Ja, den där bilden hade... Jag har för mig att det var den där som... Tofting hade som dekor bakom sin utställning 2015. Ja, 2015 på Kruthuset där. Ja, just det. Då hade han tryckt upp den där stort där bakom. Vad snyggt som fan. Ja, och så får man ju då lite som man kan lägga in CD-skivorna i. Där står suger på någons fingrar. Jag tror det är tur att han inte vet vad de har varit. Sen har vi en bild på Eric Carr. Och så har vi Mr. Demon som blåser lite eld. Ja, det där var populärt ett tag, för det var det enda som han gjorde var spännande, det var att blåsa eld. Han slutade med blodreglandet efter sminket och det var väl kanske, Ja, det var lika bra. Även om det ryktas att han gjorde det i första spelningen i Lissabon. Nej. På Licketap-turnén. Det har vi debankat en gång. Men det är väldigt tråkigt att det inte var sant. Ja, vi har ju som sagt ingen film därifrån när han gör det och vi har inga bilder heller så att vi kan ju inte säga att han gjorde det eller inte, men jag tror inte att han gjorde det. Var det i Lissabon han skulle ha gjort det då, eller? Och det är ju samtidigt jättekonstigt för det är så mycket folk som är där. Men jag tror att det helt enkelt handlar om språket, att vi inte talar portugisiska och portugiserna, ni fattar. Så det har ju funnits ut en bild i många år, en fake-bild. Jag tror att det är mera skugga på när han gör bassolot. Så jag tror inte nej, ingen blod för jag på. Kanske tanken fanns innan turnén, men jag tror Gene till och med har fått den frågan och då har han sagt nej, det var aldrig aktuellt. Nej, jag tror han har till och med sagt både ja en gång och så har han sagt nej. Så det är lite grann på vilken form han är när man pratar med honom. Sen att jag förstår att han kommer ju inte ihåg det som hände 1983. Inte på att han krockade med bilen. Nej, jag menar, sista giget i smink var ju Rio 82, så att, fast det var Sao Paulo 83. Så jag menar, och då var det ändå ganska nära när de spelade in Exposed. Började spela in 86, så att han borde ju... och sen har du den här myten om publiken. Hur stor är den? Är det 500 000? Är det 1 miljon som tittar? Ja, nu är det nog säkert uppe i 3 miljoner. Ja, 3 miljoner som var där och tittade. Men vi kan väl ta lite kortfattat. Asylum-turnén var ju ganska kort jämfört med Animalize. Man gjorde bara 91 konserter.
Men tänk på att de säger ju i sin promotion-grej där, till och med när de är i England, så var det med i ett av de här promotion-klippen vi gjorde inför vår Asylum Live. Då sitter han och de frågar, ja, ska ni komma? Ja, vi ska först till USA för vi har inte turnerat där på ett tag. Vi ska turnera där, sen kommer vi. Ja, just det. Men det gjorde man aldrig. Nej, det var alltså jättekonstigt att man glömde det. Ja, nej, jag vet inte. Jag vet ju att man hade ju lite ekonomiska problem, men samtidigt så ja, skivan sålde väl inte sämre än någon annan. Men jag gjorde ett genomsnitt på, om man lägger ihop totalt antal besökande på alla 91 konserter, så får vi alltså ett medeltal på 6 181 betalande besökare per kväll. Ja, men det är väl rätt så bra ändå. Ja, jag menar, hårdrocksbanden sålde väl inte mer på den tiden. Jag menar, Mötley Crüe låg väl tänk på att det var rätt så hård konkurrens, för då var ju hårdrock inne. 86 var det ju många var Judas var ute, alla band var ute. Så att Dio fanns ju på den tiden också, Motorhead och allt fanskap. Så det får man väl säga att det är ju liksom, det är ju ganska långt ifrån klubbspelningar. Sen så var det ju på vissa ställen som tog 10 000, man kanske hade 4-8. Men och glöm inte då att då hade du ju både W.A.S.P., Rat, Dokken, alla de här banden. Och det är som till exempel Dokken, det fick jag för mig när man läste Okej-tidning att det var rätt så stort, men sen har jag hittat YouTube-klipp på YouTube, så de var mest förband till andra band och sånt där, på sina stora turnéer, och då var det bara så här, i Japan var de huvudband när de släppte den här live-skivan, men annars var det lite si och så. Men vi fick i Europa en helt annan bild, för att Okej med Jörgen Holmstedt och Anders Teng, de skruvade till historien lite där. Det hörde ju till. Det är ju deras jobb. Det var deras jobb. Skruva till. Nej, men om man tittar liksom vilka förband Kiss hade på Asylum-turnén, då har vi ju nämnt W.A.S.P., Black and Blue med Tommy Thayer. Men det är ju typiskt för att Gene har hållit på med det. Och så hade vi ju King Cobra. Ja, just det, de var ju stora på den tiden. Och så hade vi Blue Oyster Cult. Var Blue Oyster Cult med på deras turné också? Men jag vet inte. Men de var väl inte så, jävla heta på 80-talet? Passé. Nu är inte jag en stort Blue Oyster Cult-fan, så jag vet inte, jag kan inte. Men de var inte så. Men King Cobra, det är väl med Carmen Appice, vad heter han? Appice. Ja, Carmen Appice på trummor. Han som hatar Vinnie Vincent. Ja, det är han ganska bra. Han är Vinnie en troublemaker. Ja. Men det var det här. Men de hade ju bara en hit. Vad hette den? Hette den Hunger? Hunger hette den, tror jag. Och sen kom det ju den här andra hitten sen på andra skivan här från filmen. Vad heter den? Iron. Det är någon kille som kidnappar ett flygplan och flyger och håller på, eller vad fan det är. Men det är ju inte några jättestora band där. Black and Blue definitivt inte. Nej, de fick väl aldrig någon genombrott, kan man. Nej, de gjorde så här softa videos, och det var någon kärleksballad som lyckades lyfta upp det lite. Så var det ju. Nej, de lyfte väl aldrig så att de var stora, så att säga. Kommer inte det ett nytt band också som heter Black and Blue? Jag tror jag har en CD-skiva med de nya Black and Blue. Jag har en LP med ursprungliga Black and Blue. Men det är samma band, måste det väl vara? Tror du det? Ja, man döper det väl. Vem fan döper ett band till Black and Blue? Det finns ju faktiskt. Nej, Bernt, det är inte första idé. Nu ska vi starta ett band. Nej. Den är så långt borta, den idén överhuvudtaget, så att det låter som ett Gene Simmons namn nästan. Black and Blue är häftigt, det ska ni ha. Gul och blå. Det ska heta gul och blå. Nej, men som sagt, jag tror alla deras skivor de såldes eller släppte på 80-talet. Tycker det är helt okej. Tycker du det? Att de var bra? Det är inte så att jag blir helt exalterad och börjar regla, men går att lyssna på, absolut.
det finns lite bra saker här och där. Okay. Så att, nej men det är lite kul att... Jag kan ju erkänna att jag köpte ju dem. Ja. Men det beror ju på en sak. Ja. Jag har för mig att det var en hypersticker på omslaget. Ja. Produced by Gene Simmons eller något sånt där. Och jag köpte den första som hade någon jävla krusidull i mitten och var mörkblå. Och sen den andra när den hette väl Heat eller något sånt där. Ja, jag tror det. Ja. Men det är lite kul egentligen alltså, när de var så att säga på agendan. Det var liksom inget band som jag kan minnas att jag liksom hörde eller någon nämnde eller att jag såg det i någon tidning. Det där är ju liksom någonting som jag upptäckt på äldre dagar att men fasiken Tommy Thayer hade ju ett band innan Kiss och likadant mycket av det som Bruce Kulick, Good Rats och vad heter de då? Black Jack heter de ju. Ja, Black Jack. Men de har riktigt gosiga låtar. Ja. Den är gosig skiva tycker jag. Tack Ron att jag fick köpa den CD:n förresten, för den är inte så jäkla rätt att hitta. Nej, men den är bra. Den finns på Spotify, som vill höra på den. Och det är bra rock. Och sen ska man ju leta upp den här härliga promotion-videon de gjorde. Ja, just det. Där managern tror stenhårt på de här. Det här är superbasisten, här är den lovande gitarristen. Och sen har vi den extremt bra sångaren. Tills de förstod att den där sångaren kan vi nog göra en jävla bra pengar på. Ja. Nej, men det är lite märkligt att vi visste, eller jag kan ju bara prata för mig själv, jag ska inte prata för hela Sveriges befolkning. Nej, men alltså, jag hade ju liksom inte så mycket aning om till exempel att Peter Criss hade varit med i Chelsea och det här. Jag menar, det var ju inte så... Och hur får man tag i de skivorna? Det var ju liksom inte på den lokala skivaffären. Har du saker som Peter Criss gjorde innan Kiss, då var det liksom... Nej, det vet jag inte. Går du beställa? Peter Criss gick ju inte så högt i kurs heller på skivan. Nej, men det är liksom ändå spännande att det finns ganska mycket att lyssna på för detta. Alltså Warrior var väl lite grann att man visste med Vinnie Vincent, men det var ju inte mycket, för det fanns ju inte så mycket information och det har ju kommit på senare tid. Det är ju samma som du har Mark St. Johns band sen. White Tiger, ja. White Tiger, den har jag köpt. Jag skulle önska, är det någon av lyssnarna eller tittarna som har, för man kunde ju köpa en sån här ring med det här tigerhuvudet. Det fanns så hade de sån merch? Alltså den jag har, det är ju en USA-press och där har du ju sånt här merchblad och man kunde ju beställa om det var en poster och en t-shirt och så var det ju någon ring då man kunde beställa. Fanns bara tror jag en storlek. Men jag har aldrig sett den där ringen, det måste ju ha varit någon som har köpt den. Men jag har aldrig sett den. Eller så gjordes den aldrig. Nej, så kan det ju vara att det var liksom, de skulle väl lura folk och skicka in pengar och sen så fick de... Eller så var det i planeringsstadiet att det skulle komma och så kom det aldrig. Men får gärna höra av er om ni äger den eller om ni har sett den, om den verkligen existerar i verkligheten eller om det som sagt var bara kom på merchbladet men det kom aldrig liksom till tillverkningsfasen. Nej. Men återgå till Asylum här nu. Asylum, det var den vi pratade om. Varför hamnar vi här nu på White Tiger mitt i det hela? Det går så här. när vi börjar prata då blir det så. Marco, jag slår vad att du är nog inblandad i det du också. Jag är nästan säker på det. Jag har haft den där, fy fan. Usch. Ja. Nej, men vi kan väl säga att premiären ägde ju rum i Little Rock i Arkansas den 29 november 85. Och den finns inspelad, finns på CD och vinyl. Jag har den på vinyl, men den är nedpackad, jättefin. Jag tror den är grönspräcklig någonting, vinylen. Men den kan vi prata om i resten av kvällen. Nej, men det är ju som sagt var premiärgigget. Man repade även i Arkansas 2 dagar innan premiärspelningen. Och jag vet, vad heter han då? Martin Lund, när vi hade det här live med Asylum. Så undrade han varför de inte spelade Who Wants to Be Lonely. Det tror jag helt enkelt att den fanns med när man repade. Men att man fick inte till ljudet, eller Paul är ju sån här som att han vill ha. Så jag tror att det är den enkla anledningen till att vi inte fick höra en live, att de fick inte. Det är mer en studiolåt och de fick inte till den
live. Så att det är typiskt Paul. Typiskt Paul. Ja, för jag vet att Paul gillar den låten själv och den släpptes ju även som singel och video. Så att visst fanns det en tanke bakom den här låten. Att man trodde att det skulle kunna bli någonting. Men jag tror att garanterat att man provade, men man kände nog ganska tidigt att nej, vi hoppar över den. Hur är det med de här? Det finns ju nyhetsklipp från den här turnén. Ja. Och de syns ju att de är väldigt tidigt på turnén. Ja. För de tror ju själva så himla mycket på skivan när man hör dem prata. Är de filmade ungefär i den vevan, de nyhetsklippen? Känner igen det här Arkansas som du sa? Att jag har för mig att de nämner det. Att de är på turnépremiär på något utav de där nyhetsreportagen. Och Paul och Gene är ju väldigt så här. Ja. De är väldigt tillsedda. Ja. Men Asylum var ju den bästa skivan sen Destroyer. Och sen körde man väl det egentligen hela 80-talet. Att även Crazy Nights. Det här är den bästa skivan genom Destroyer. Det var ganska lätt. Och de hade liksom svar på tal. Inte så mycket om produktionen. Hur kom ni på låtarna? Hur jobbar ni i studion? Det var väl kanske sånt som folk ville veta. Utan inte bara att vi jämför en skiva. Att men den här är bättre än Destroyer. Men återigen så repar man i alla fall som sagt var 2 dagar innan turnépremiären. Och där öppnar de faktiskt med King of the Mountain för första gången. Och vi får även Any Way You Slice It som också är med från Asylum. Ja just det, den som Roger gillade. Och du gillade väl också den? Ja, jag tycker den är jättefin. Och tyvärr så försvinner den efter första spelningen, Anyway Slice It. King of the Mountain är en låt som sporadiskt försvinner, men den kommer lite då och då, så den försvinner inte helt ifrån turnén. Men 2 som är standardlåtar från Asylum, det är ju Tears of Falling och Up All Night. De blir kvar hela turnén. Medan King of the Mountain, som jag sa, spelas sporadiskt, inte på alla gig. Men jag vet inte om det var en bra låt att öppna en konsert. Nej, den kunde väl varit mitt i. De skulle ha öppnat med sin gamla klassiker Detroit. Och de kunde ha haft King of the Mountain som andra låt om man vill ha en upptempo-låt direkt efter. Så att det är väl en skiva jag kan rekommendera för om du vill ha då 4 låtar från Asylum, för att Anyway Slice It försvann ju sen och sen kom den har ju aldrig kommit till, de har ju aldrig spelat den live någonsin. Så att den är ju att rekommendera för då får vi ju i alla fall en lite udda låt. Såvida man nu inte vill ge sig på det man gjorde en gång för länge sedan och öppnade med Rock Bottom. Nej, men den ska man inte öppna med, Bernt. Nej. Eller King of the Nighttime World. Ut. Ja, den också. Som inte heller är en bra öppningslåt. Nej. Den är bra som andra låt faktiskt istället. Det är öppningslåt, nej. Men det är klart, man ändå kul att man provar i alla fall och ser. Men så här i efterhand så kanske det inte var så bra idé. Det är bra låtar allihopa, men de kanske King of the Mountain är en bra låt. Det enda jag är förvånad att visst, Tears of Falling vart väl någon liten hit för dem då, men... Ja, det var väl den låten som fick väl mest uppmärksamhet från plattan. Men nu får du sluta och gäspa, Bernt, för man blir ju trött att titta på dig här. vet ni, kära tittare, vad klockan är? Den är 1:30 på natten. Helsike, jag ska upp och jobba imorgon, men det går bra. Vad har vi mer? Jo, det är ju alltid... De hade ju 3 stycken olika scener på Asylum. Jag brukar kalla dem för stage 1, stage 2, stage 3. Den första då, då hade de ju framsida, alltså omslaget hade de ju det var ju som ett glasgolv. Okej. Ja, de hade omslaget på golvet. Ja, precis. Och så hade de ju de här trapporna som såg ut som blixtar. Det var väl de där livsfarliga trapporna. 3 stycken. Så det var ju liksom, och så den här otroliga loggan då, som jag har fått fram att den var 40 fot tall. Det är alltså 12,2 meter. Ja, det är stort. Och den behövde tydligen en egen elgenerator, alltså bara för att driva lamporna i den. Så man kunde inte koppla in den tillsammans med andra grejer, för då gick strömmen och så var det tack för kaffet den kvällen. Det var en mörk show. Ja, så första scenen som vi är vana, det beror väl på om man tittar på bilder, men
man körde den fullstora scenen de första 8 spelningarna. Sen bytte man till Stage 2 i den 11 december i Richfield. Då tog man bort omslaget på golvet, för tydligen var det så fruktansvärt halt när de svettas och det, så att det var säkert ett par av dem som satte sig på arslet på ren svenska. Och han som hade designat det där hade kommit med idé att man skulle hälla läsk. Gå och hälla läsk då på golvet för att det skulle bli kladdigt. Men då fastnar man ju istället. Men jag tror att det var så att Paul och Gene inte tyckte om att de gick på sig själva, så att säga. Deras ansikten var på golvet. Det är inte så mycket rock'n'roll. Men samtidigt var det väl säkert risken också att, jag menar, Paul hoppar ju omkring rätt mycket, att det är ju inte så bra om man halkar till. Det kan ju bli otroligt. Nej, och sen kan du inte lägga till läsk som är som klister. Nej, precis. Och så fastnar du, då ramlar du ut av det istället. Ja. Båda alternativen är ju korkade. Ja, nej, så det plockades bort då. Säkerligen för att man börjar spela på mindre hallar också. Men som sagt, den körde man i ungefär 2 månader, körde man Stage 2. Men då hade man fortfarande de här trapporna på sidan. På vissa som de inte kom in så fick de väl ha 1 eller 2. Det är ju lite grann på vilket ställe de spelar på. För just det, för det var hur många var det sådana där trappor? Jag tror det var 3. Var det 3 på varje sida? Ja, totalt tror jag det var. Men det skulle väl symbolisera blixtrar som kom precis, ner. Eller kanske var 4. Som sätter igång scenen. Strunt samma, men de tog ju plats i alla fall, så du behövde ju liksom säga lite utrymme och även få loggan tog ju väldigt mycket plats. Men som sagt, i Tucson den 2 februari så kom man till scen nummer 3 och den körde man fullt ut till turnén var slut då. Och det är budgetvarianten? Ja, det är budgetvarianten. Och då, de där trapporna så att säga, eller blixt, de var ju totalt livsfarliga. Bruce Kulick hade ju någon incident och även Eric Carr, jag vet till och med när det hände, det var i Detroit. Så snubblade han på trapporna helt enkelt. Och Paul och Gene tillsammans med publiken hejade på Eric och tyckte att men det gick inte så bra för dig att gå upp för de här trapporna, men ta den bredvid. Så han hade ju då liksom knatat ner då, och då hade han lyckats komma tillbaks till trumsetet, och då hade alla tydligen jublat då, så att de hade tydligen haft jättekul åt Eric. Och det är ju bara att hoppas att han inte gjorde illa sig, men jag vet att Bruce har berättat att de där var ju totalt livsfarlig. Ja, men det sa han på Kissington-konventet också när vi pratade. Ja, han var väl inne på att det var ju tur att det var ingen som dog. Ramlade ner och slog ihjäl sig med andra ord. Så de hade ju inget skyddsräcke överhuvudtaget. Nej. Det fanns jag vet ingenting. inte riktigt hur man tänkte när man designade det. Att det skulle väl se häftigt ut, men det var ju absolut ingenting att springa på. För bandmedlemmarna. Det ser ju häftigt ut. Ja, absolut. Hade de bara stått om de hade gett fan i att springa i dem. Fast hade det varit idag så hade det väl suttit LED-panel på dem där. Så hade det varit en animation med blixtar. Säkert. Och de hade inte hoppat och skuttat heller. Nej, det hade de inte gjort. Nej, men sen så är det väl liksom alltså dräkterna de hade, de kostade ju fruktansvärda pengar. Pengar de egentligen inte hade, så bara där så gick det ju minus på kontot. Och så hade ju Gene även den här rocken. Ja, just det, neonrocken. Ja, precis. Fantastiskt. Och sen hade han ju sina lyxbyxor först som vägde 5 ton. Ja. Han hade blivit smal som fan om han hade haft dem hela tiden. Jag gillar ditt uttryck också, Marco. Lyxbyxor. Ja, lyxbyxor. Det var ju så här fina hål. Ja. Men jag har hört talas om kalasbyxor, men aldrig hört talas om lyxbyxor. Ja, det där var lyxbyxor. Det där är fina grejer. Jag har hållit det, tunga som attan. Ja, nej, men de finns i Sverige nu för tiden, de byxorna. Det vart väl mindre och mindre av det där utstyrseln ju längre turnén. Man började plocka bort lite grann. Jeans började väl se lite mer normal ut. Om man ser de sista 1,5 månaderna turnén så hoppade han väl över lite grejer, för han insåg väl själv att fan, jag ser ju inte klok ut i det här. Nej, och sen får man ju tänka att frisyren han hade här. Ja.
Den gör ju inte att det ser bättre ut. Nej, han ser ut som sagt var som tant Agda när han kommer med den där rocken, att det är liksom en kafferep på eftermiddagen där med de andra damerna i kvarteret. Så han brukar kalla sig alltid tutut, eller så han säger. Ja, nej, han sa att like tutut. Jag vet inte riktigt hur vi tänkte då, men nej, man hade ju ekonomiskt tufft redan då. Skivan sålde ju bara, eller man ska inte säga bara, men den sålde guld i USA. Den gick ju inte lika bra som Animalize. 3 videos gjorde man ju. Who Wants to be Lonely, Tears of Falling och Up All Night. 2 utav dem är ju inspelade i England. Vad har vi mer? Ganska tråkigt turné setlistmässigt, får jag väl säga, att man blir ju tråkigare ju längre det går. Också de här förbenade solorna, att Gene skulle ha ett bassolo, Bruce skulle ha solo, Paul skulle ha solo och Eric Carr. Men syntrummorna gjorde väl premiär? Ja, precis. Eric Carrs syntgrejer. Ja, de gjorde, ja, precis. Och Eric Carrs, men trumsolot var väl helt okej, men jag förstod inte. Ja, det var lite häftigt ändå, för då var det ju värt att titta, för det var ju lite show också över det hela. Och så var det ju egentligen bara när Paul, det var ju egentligen bara en upprepning från Animalize-tiden, så det kunde han väl egentligen. Ja, Paul solo, det är det han har gått på gitarrkurs och så ska han visa vad han har lärt sig. Ja. Den biten kan man vara utan egentligen. Ja, det känns alla såna här solon. Ja, de är ju inte roliga. Nej. Men på 80-talet så ingick det där på något sätt. Ja, men det var ju så. Och 70-talet. Och sen är det här... Var det så mycket på 70-talet? Var det inte på 80-talet det exploderade? Alltså, det var ju precis som att något band, och det var inte Kiss, för de aldrig först, utan det var något band som började med att liksom, det var trumsolo, det var ju liksom ett måste. Och sen var det ett gitarrsolo och sen säger solgitarristen. Är det Van Halen som har börjat med sådana dumheter? Fan. Och så går ju han till kompgitarristen och säger, kanske du ska ha ett solo en kompgitarrist ska aldrig ha något solo. Ja, det är totalt ointressant. Och så gör han sitt solo, så går han till basisten och säger, kanske du ska ha ett bassolo. Och så där håller det på. Ja, nej, det var poppis. Nej, det blir lite för mycket solande, och det tycker jag liksom att det tar ju, alltså den tiden för alla 4 solon så hade du kunnat spela 2-3 Ja, det är ju inte lika ansträngande för allihopa. Alla får nej. När Gene står där och jag vet inte vem han leker, men då går ju de andra 3 och tar sig en... Spelade han redan här Trollvisa? Fortsatte han med Trollvisan som han hade på 84-turnén? Ja, det gör han ju. Den här... nej, men alltså de kopierade. Så den enda egentligen som kom med något nytt, det var ju Eric Carr. Och Bruce Kulick fick ju inget eget solo på Animalize-turnén. Så att han gör väl debut, och det kan väl vara... Ja. Han fick inget. Ja, nej, men generellt så blev de ju lika tråkiga som på Animalize-turnén. Alltså mer det började lida mot slutet. Fast vi tyckte ju om Animalize när vi gjorde livesändningen. Ja, men alltså, då gillade det går ju inte att ta bort. Den är ju instämsad. Men en sak får vi inte glömma, att Paul Stanleys mellansnack är ju lika värdelös som på Animalize. Att det är mycket sexfixering. Ja, det är mycket läkarmottagningar. Ja, jag vet inte vad han hade. Han hade någon kris där i sitt liv. Det är lite Bernt-syndrom över det. Ja, jag kan tänka mig att det är en tidig version av Bernt. En yngre version av Bernt. Jag tror nog att Bernt höll på så där också på 80-talet. Jag tror det. Nej, så kan det absolut inte. The Bernie Show där på scenen. The Bernie Show. Vet du vad, pojkar? Vi måste ha kaffe. Men när du ändå har haft... Då måste jag bara fråga. Marco, vi måste hämta kaffe. Nej, det behöver inte kaffe här nu. Vi är på sluttampen här nu. Ja. Nej. Är du säker? Ja, vi är på sluttampen. Det är bara 2 timmar det jag försöker avrunda här nu. Vilka spelningar tycker du är värd att man ska äga utav de här? Om man säger en spelning som är måste att äga, är det den här officiella som har kommit ut, eller finns det, eller är det de här första som du tycker? Nej, det är lite rock den första, där vi får då Anyway You Slice It, och så öppnar vi med King of the Mountain. Den tycker jag det är liksom... Det är lite roligare. Ja, då får vi i alla fall 4 låtar från den nya skivan, och sen så
de skiljer sig inte så mycket de andra. De kör där Won't Be Fooled Again, vilket jag absolut inte förstår varför vi ska ödsla tid på någon skitlåt. Istället för att det är inte en gammal ho-låt. Ja, jo, men absolut. Men det är en bra låt, men den behöver inte vara där. Nej, jag menar liksom att Kiss ska slösa tid när de har liksom ett låtregister, så varför ska vi hålla på och fjanta oss med det där? Det är liksom, det är bara dumheter. Men det där är ju typiskt på sluttampen också, att det var mycket sånt där. Ja, men jag kan ju berätta lite grann vad jag har kvar efter jag hade badhus här i min källare på DVD. Där var vi inne i Vincent, New York 12. Ja, just det. Ja, det är för Bernt. Det är bra. Det har vi Kiss i Cleveland 12. Det är alltså den 11 december 85. Där finns filmad. Jaha. Och sen var vi inne i Vincent från New York. Den ska vi inte titta på. Han är från Connecticut. Och så har vi ju från Madison Square Garden. Det också det där omslaget, det är det här Kiss Vision-omslagen. Ja, just det, de där känner man igen. Det är lite halvskakigt, enmanskamera och det är lite grann. Men man får uppleva showen. Ja, men precis. Man får se bland annat då Jeans, den här lysande rocken. Och tyvärr så har vi inga att det är någon som sätter sig på arslet. Men det kanske finns. Det hade varit kul. Och sen har jag Toronto. Den 8 april, det är ju slutet av turnén. Och så Des Moines från 16 mars 86. Så det finns lite filmat, och jag kan väl säga att de flesta spelningarna från Asylum finns i någon form av ljudupptagning. Vi har väl ett 10-tal, 11 kanske har vi filmade. Och så släppte ju den här Sam Loomis släppte ju en från Asylum. Jag tror att det är mycket från Nashville. Ja, det var den som försvann fort. Ja, precis. Jag vet inte om man kan kalla det pro-shot, men ja. Ja, det är i alla fall någon som har bestämt och filmat den. Ja, jag försökte, om man tittar på det så verkar det ju vara ett hop av flera spelningar, för man ser att de har ju lite andra dräkter och så jag har inte riktigt roddat det där. Men det finns ju som sagt, så har du ju tre musikvideos. Kan väl verka lite lökiga idag, men nej, de är mycket fina. Vatten och lättklädda kvinnor. Men, men Kiss. Paul är rörmontör där ett tag och går bland rören i badhuset. Men som sagt, och skivan gillar jag faktiskt. Jag tycker att den håller än idag. Ja, det vet vi. Det hörde vi. Och sen även Gene tycker jag att han har fått mycket skäll, att han har bara skrivit skräp efter Lick It Up och framåt. Det tycker jag inte stämmer. Jag tycker att Gene har verkligen ryckt upp sig på Asylum. Så jag tycker att den enda som inte är så rolig, det är väl Read My Body, va? På låten där. Ja, sen tyckte ni inte om den här... Det var en låt till ni inte tyckte om. Den som jag kom på efteråt sen. I'm alive. Ja, och vet du vad jag kom på efteråt som jag inte sa på livesändning om den låten? Att den påminner väldigt mycket om Under the Gun. Ja. Kul att du också reflekterar över det. Ja, för jag bara satt och för ni kritiserade den så hårt så jag tänkte, nu ska jag fan med lyssna på den. Då lyssnade jag på butik. Så bara satt jag och lyssnade och så tänkte jag så här, vad fan, det påminner ju om Under the Gun. Det är ju samma stil, han skriker i refrängen och allt det här. Och så lyssnade jag på Under the Gun. Ja, det är det. Och sen, det är ju samma jävla låt. Det borde heta Under the Gun 2. Ja, Under the Gun 2. Nej, men alltså, I'm alive, om man tittar textmässigt så är det väl helt okej. Men alltså, jag vet inte, på något sätt jag blir stressad av låten. Ja. Det är liksom... Ja, men det är för att Under the Gun är väl lite bättre polerad. Ja, men den hänger man med i på ett annat sätt. Att den är liksom snabb. Men I'm alive, det blir liksom... Jag blir uppstressad och tänker, vad händer nu då? Fast jag vet ju vad som händer. Jag menar, jag har ju hört låten 150 gånger. Men det är någonting, jag vet inte om det är takten eller... det är någonting som jag stör mig på. Han försöker ju göra samma sak som Under the Gun, som är en väldigt bra låt på Animalize. Ja, men det faller platt, tyvärr. Och det är nog därför jag tycker den här låten är helt okej på
Asylum, för den påminner om den andra och det kanske så då jag börjar tänka att det är den andra låten fast det inte är det. Man blir lurad, man blir fuckad i huvudet på något sätt där i sådana fall. Nej, så att det kommer jag fram till direkt. Ja, sen är väl det att många stör sig på dels skivomslaget och sen klädseln. Men jag brukar säga att men samtidigt så var det ju många andra band som, jag menar, och så har jag tänkt också att jag menar Kiss har ju alltid varit ett visuellt band. De såg väl inte klok ut hela tiden på 70-talet. Kolla på Dynasty när Peter Criss är klädd med de här gröna tofsarna. Ja, fy fan. Så att det har ju liksom varit Kiss-koncept hela tiden. Så jag förstår egentligen inte varför man reagerar så starkt på Asylum. Jag reagerade inte så starkt på Asylum. Jag tyckte det var lite tråkigt, men... Jag tycker Paul är jävligt snygg. Han passar ju i... Men på ett sätt passar den i mitt i 80-talet faktiskt. Den passar där i sin... Det är klart, hade den kommit vid Revenge-eran, men då hade jag kanske förstått att nu grabbar, nu är ni väl lite... men det är väl som, om du ska vara ärlig, Revenge-omslaget är den så jävla mycket bättre egentligen. En flygplanskropp med en stämpel på det. Man hade väl kunnat gjort den lite roligare. De är tuffa på baksidan. Ja, de står i läderrockar där. Och, men alltså det där... och det är ju samma på Asylum. Vänder du på skivan så ser det spännande ut. Så jag tror att många blev avtända just för att det har etsat in sig att men fan, de såg ju inte klok ut. Ja, men skit i det. Och samtidigt fick vi ju aldrig se på något sätt vad är det som kommer komma på turnén, för det visar man inte. Nej. Det kom ju sen på de här promobilder och videos. Då förstod vi, oj, här var det neon. Ja. Och gula vantar och rosa till dagens datum så är det ju fortfarande den största Kiss-loggan, och den är ju ändå den klassiska Kiss-loggan. Den är ju inte så jäkla ful som den varit på Hot in the Shade. Så nej, men ni som inte tycker om det, ger en chans till och nu har Johan fått göra tillräckligt mycket reklam för Asylum. Nu får du vara bra för det här. Så att du får ladda om med något annat istället. Du är Asylum. Men då fick vi se lite vilka godbitar som fanns. Ja, absolut. Så nu får väl, och det är ju massor. Ja, det kommer säkerligen komma, men då får vi väl återkomma om det kommer väl säkert flera saker. Men Soundboard som de släppte själva, den var inte så tokig egentligen. Nej, absolut inte. Det är synd bara att man var 3 på bollen och tyckte det var så dyrt med, alltså själva skivan var väl inte så dyr, men det där med frakten, och det var väl lite det man var rädd för. Men vi vet, kanske Pophouse släpper den på vinyl eller släpper den igen på CD, så att vi i Sverige kan köpa den. Jag tror inte... jag har den på CD. Ja, jag vet. Och jag var först sur så fan, men sen bestämde jag ska ha kvar den. Den var ju rätt så fin där. Ja, och sen men hittade absolut. jag, och tack vare då kom Karma tillbaka, för jag behöll den, för då hittade jag på Omega Records, var det 77-spelningen på Soundboard. Ja, just det. Väldigt, väldigt billigt. Ja. Jag betalade bara 100 eller 120 eller 150. Det var så här, såklart jag slog till då. Ja, absolut. Så att jag har inte lyssnat på det, men jag tänkte man kan ha den. Det var så jävla billigt. Absolut. Och då sa ni att det var ett kap. Ja. Jag såg nu förresten att Ginsa hade rea på Soundboardsen. Ja. 99 var det förra veckan, 99. Jag satt där nästan och klickade här. Och så kom jag det här. Ja, men vad fan ska jag med vinylerna till? Vad är det? Nu skärp det här nu lite. Och så var det så här, är det några spelningar jag behöver? Nej, jag hade velat ta, det var väl Donington, men den fanns ju inte. Nej. Det var de här som man absolut inte, det var 2001 och så var det någonting annat. Ja. Nej, den är ganska dyr fortfarande, Donington. Den soundboarden. För den ska jag kunna tänka mig, för den är lite rolig. Ja, nej, jag har ju köpt alla de där när de kom. Så att, Ja, du har dem där. Ja, och de klarade sig också. Ja då, faktiskt. Så nu har jag mycket av skivorna i såna här skivbackar, så att skulle det komma någonting, då är det springa ner i källaren. Och... Menar du att de flyter upp? Nej, att greppa tag i dem, sen springer jag upp. Ja, jag tänkte om du hade sån här upplåsbar boj på dem. Så nej, men jag funderar på om man ska köpa en sån här husbåt och ha ute på tomten. För då kan ju ingenting gå snett.
Skulle det bli så mycket vatten så då seglar jag bara iväg. Men skivorna är torra och fina. Vad tog husägaren vägen? Ja. Han är borta. Han seglar iväg. Ja, då stänger vi väl den här bootleg-grejen idag då. Absolut. Asylum-specialen här nu. Så får vi se vad det blir nästa gång. Men det är väl kanske dags för någonting på 70-talet. Ja, något gammalt igen. Ja. Det är träsket. Vi ska ta någonting från havet då. Ja, det kan vi också. Nej, det är inte våran podd. Nej, det är Alex. Det är Alex podd. Vi ska inte kopiera. Nej, du ska aldrig gå och sno någon annans idé. Men vänta, om det bootlegs, då får man sno, eller? Ja. Jaha, du tänkte så. Ja. Vi får bara... då stänger vi där, för nu har Bernt börjat övertänka, hör vi nu. Så vi tackar allihopa här nu. Och tack så mycket för en trevlig podd idag. Tack detsamma. Så det är bra att se dig i liv igen, Johan. Det var roligt. Ja, för fasiken. Jag håller igen. Det kommer mera och vi kommer ha livepoddar och vi håller på att förbereda en överraskning här sen. Ja, just det. Som vi ska göra. Det kan vi sluta med en liten slutkläm här. Det kommer en liten rolig grej. Det blir spännande. Ja, det är så bra. Detsamma. Hej då. Hej då. Hej.